Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Gud, alltså mitt hår fortfarande är jätteblött. Det känns typ som att det rinner så här längs halsen. Idag är dagen med stort D. Jag ska till tandläkaren. Det ska bli så skönt. Jag har haft ont i min tand nu ett tag. Så idag ska jag på undersökning. Så får vi se hur det går. Jag kommer nog troligtvis få en tid till som jag får gå på senare. Jag vill bara liksom slippa ha ont konstant. Vi har faktiskt en ny möbel här i vardagsrummet. Den här har mina föräldrar haft i sitt badrum. Och när de var här på kalas så hade de med sig den och gav den till oss. Ulle, deras katt, brukar alltid ligga och sova på denna. Så Selma har ju varit alltså helt galen. Luktat och haft sig. För att hon älskar ju Ulle. Och sen så har hon sovit på denna dagligen sen vi fick den. I morse dock så hade katterna lyckats välta av hela den här sittdynan. Den låg här på robotansugaren och här var full kaos. Jag vet inte hur de har lyckats med det. Men ja, den här är ny i alla fall. Den står här så länge. Alltså vi har ju typ ingenting här. Här är väldigt tomt på den här väggen. Så jag tänkte att flytta robotansugaren kanske lite längre hit här och ha den där. Eller eventuellt ha den ute på balkongen. Jag ska ta och slänga ihop lite lunch. Jag vill gärna hinna äta innan jag ska iväg. Alltså jag är så trött på att alltså handla mat just nu. Alltså det känns så jävla tråkigt. För alltså vad fan, maten tar slut på 3 sekunder. Så bara så här, fortsatt. Behöva handla. Jag är så jävla trött på att handla mat just nu. Jag ska inte handla förrän på torsdag och då ska jag egentligen bara handla till festen som vi ska ha på fredag. Och sen har jag ju tänkt att jag ska börja storhandla igen. Så att jag slipper handla hela jävla tiden. För jag är så trött på det. Och så ska jag börja handla så som vi har gjort innan, med att vi faktiskt har grejer hemma. Typ att vi alltid har pasta hemma, att vi alltid har någonting av något liksom. För just nu så är det så här, alltså det är bara tungt. Det är typ bara tungt i alla skåp. Jag slängde bara ihop lite kokt ris, sen så stekte jag svamp i soja som tog slut. Så det blev inte så jättemycket. Och lite lök. Och sen gjorde jag en sallad på vitkål. Eller nej, det var nog spetskål. Gurka, salladslök och sen ägg och sen lite majonnäs ovanpå. Lite så här kylskåpsrensning. Nu så behöver jag faktiskt ta och bege mig snart. Jag ska ta bussen. Jag tänker att bussen är bäst för att jag vet inte riktigt var tandläkaren ligger. Men det ligger mitt i stan liksom. Och alltså det är bara mycket lättare att ta bussen. Då behöver man inte bry sig om att försöka hitta parkering och sånt skit. Fan vad fult. Alltså det är så fult. Alltså när man har så här jacka och så har man någonting under och så sticker det ut sådär. Ser ut som ett jävla dagisbarn. Men det är kallt som fan så jag vill inte frysa så jag tar vinterjackan. Dance for me, easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see. Nu är min tand lagad och klar. Hej! Har du sovit? Nej fan, jag ska ju köra igen. Då behöver jag inte ta mig skorna. Vad är klockan? Kissa. Jag ska snart köra igen för att jag ska köra ut till Väla och shoppa. Men jag ska bara landa lite här hemma. Jag fick tandkräm. Alltså jag var så nöjd med min tandläkarbesök för att som du vet har jag haft lite problem med. Alltså jag har ju inte kunnat boka en tid för
att kolla, alltså bara den här tanden. För att det har hela tiden varit så här, jag måste boka en undersökning först. Men nu när jag kom dit och sa det att, alltså anledningen till att jag sökte vård var ju för att jag haft ont i tanden. Och jag har ju själv kunnat se att det har varit en liten prick på sidan. Och vad jag har kommit fram till, eller vad jag har kunnat läsa mig till, så är det början på karies, alltså hål i tanden. Och jag har kunnat känna att det var liksom ett hål in också. Så jag sa ju det. Så de kollade ju på det. Och sen så tog de röntgenbilder också för att se om det inte var någonting liksom mellan mina två tänder och sånt. Men de kunde inte se något sånt, utan det var troligtvis bara det här. Och de borrade och fyllde det idag. Så jag är hur nöjd som helst, för det var liksom det. Det var det jag ville boka tid till, att fixa mitt hål. Men det gick liksom ingenstans, eftersom att jag har gått över till vuxen och då måste man skriva om sig på ställen. Och då vill de först att man kommer på undersökning först för att kolla ens tänder. Det var jätteviktigt på folktandvården. Det var därför jag sa fuck till dem och tog smile istället. Men jag är jättenöjd med alltså dit jag gick. Och de gjorde precis det som jag liksom ville göra. Och sen så sa ju han tandläkaren att istället för att de gör den här undersökningen, som var det jag hade bokat, så kan de laga min tand istället, men då gör de inte undersökningen. Och i så fall fick jag boka en till tid för det, om jag ville det. Men jag ska göra det senare. Men just nu är inte det prio hos mig, utan det får bli sen. Jag tänker att jag går till tandläkaren en gång om året, bara för att alltså kolla så att allting är bra och städa upp lite och sånt. Ni vet, det borde alla göra. Men inte just nu liksom, utan nu vill jag ju bara fixa det här, för att jag har ju haft ont. Men nu är det fixat, och jag har ju aldrig lagat någonting innan, för jag har aldrig haft några hål i mina tänder tidigare. Men det var liksom inte så djupt in liksom, så han kunde bara borra utan bedövning och sånt här, och det gick jättebra och snabbt. Och sen så sa han också att jag skulle köra med det här, den här tandkrämen istället, och inte använda whitening tandkräm, för att det kan vara en anledning till att jag har haft så ont, för att de slipar tänderna. Och om man redan har känsliga tänder så är inte det bra. Så jag skulle testa den här Sensodyne. Inte byta mellan tandkräm, utan i så fall bara använda denna och endast den. Jävligt tråkigt när vi har ett helt lager med tandkräm i vår walk-in closet. Typ så här 5 paket. Då får Sebbe använda dem själv. Alltså jag tänkte först så bara, för jag trodde ju inte att de skulle laga det idag, och så sa de ju att de kunde göra det, så tänkte jag nu kommer jag bli helt så här bedövad i hela ansiktet och se för jävligt ut. Men jag behövde ju inte ens bedövning, så jag är normal. Klockan är nu 3:05. Jag tänkte att jag ska köra ut till Väla. Jag ska ju köpa lite saker till balkongen. För vad var det jag skulle köpa? Jag har skrivit upp det här. Jag ska köpa avfallshinkar, spannar. Sen behöver jag något underlägg till dem, så jag tänkte att jag ska köpa tallrikar, för att det är, de har inte de här krukunderläggen i Helsingborg, de var slutsålda. Och sen är det jättedyrt med sådana. Så jag tänkte jag köpa tallrikar istället. Sen så ska jag köpa så här plastlådor som jag sen ska bygga till min, jag ska bygga den till en odlingslåda av de plastlådorna. Jag ska eventuellt köpa jord idag, men jag vet inte om jag gör det eller inte. Jag behöver köpa disktabletter, för att de är nästan slut. Jag borde skriva upp, jag futtar av det. Och sen är det så att jag ska möta upp Sebbe på IKEA. För att han jobbar på IKEA, och då får man personalrabatt. Dock har han inte fått sitt sånt här kort än, så vi vet inte om det funkar, men vi ska testa i alla fall. För det är i alla fall 15% rabatt på köpet, så om det funkar så är det ju bra. Så jag tänkte att jag så här ska ha handlat allt, och sen så behöver, eller bara plocka på mig allt och handlat allt annat jag behöver innan i andra affärer. Och sen att vi bara kan mötas upp och han är med när jag betalar. För att ja, men han har jobbat hela dagen, så han vill ju liksom inte springa runt i affärer och sånt efter jobbet. Han är ganska trött och hungrig. Och då kommer jag på att jag har inte gjort någon mat. Så det får vi lösa på någon jävla vänster. Alltså den här dagen har blivit lite kaos. Jag behöver inte ha med mig tandkrämen till IKEA. Nej.
Nu är han nog fett dåligt ljus för det är jättemörkt på Ikeas så här parkeringshus. Men jag parkerar här på Ikea, men jag tänkte att jag ska gå till ÖB först och köpa disktabletter. Och sen så tar jag Ikea efter det när jag har lämnat tillbaka dem i bilen. Här är några fat, men det blir dyrt. Billiga metallrikar. Nu går vi in på Ikea. Jag har svårt för att välja. Jag tänkte de här först. Men sen så var det de här med alltså de har så här rullande fötter. Men jag vet inte riktigt om de orkar hålla upp all tyngden, så det kanske är bäst att ta de här ändå. Jag hade tänkt mig de här tallrikarna och att man sätter den så, för då rinner ju vattnet ut i tallriken. Men jag trodde de var lite större, men det kanske funkar med den här lilla ändå. Jag har lite tid fram tills Sebbe slutar jobba, så jag kollar handtag. Vi var på Willys och så handlade vi allt som man behöver till taco. Så köpte vi så att vi har till att äta hela veckan. Så behöver vi inte bry oss om mat de andra dagarna. Så här har vi allting jag köpte på Ikea. Det är ganska tråkiga saker. Men det här är soptunnor. Men jag ska använda dem som krukor. Och sen för att fånga upp vattnet, jag hittade tallrikar som var större, som också kostade 10 kronor. Så att vattnet fångas upp i tallriken. Så det blir 4 sådana och 4 tallrikar. Sen har vi de här. Och det är de här jag ska bygga odlingslådan av. Så det kommer bli så här, bara att jag kommer bygga reglar runt om, sätta på, inte plywood, något annat material som är billigare. Måla vitt och sätta djur på, så att hela blir liksom en enhet och så blir det upphöjt lite. Så kan jag odla i dessa och behöver inte oroa mig för att virket ska gå sönder, utan allt det fuktiga kommer liksom vara i plasten. Och så kommer jag göra hål. Och ha saker under. Någon mindre låda som fångar upp vattnet. Så att det liksom blir dränering i lådorna också. Så det är tanken. Så den kommer ju bli lite bredare än vad den är nu. Men inte jättemycket mer. Jag tror det kommer bli bra när jag väl är färdig. Jag behöver mäta lite och skriva upp hur långt allting kommer att bli. Oj, jag är så trött. Jag har ju gjort en liten ritning här innan, men det var en ritning på en odlingslåda som jag tänkte att jag skulle göra helt själv och sätta plast inuti, men jag skrotade den idén. Den här har inte samma mått. Den här var ju 1,80. Den här är inte lika lång. Jag måste bara mäta sidorna och se hur långt allting måste vara. Jag får lägga till några centimeter så att jag har att ta av. Alltså jag är lite så här, vet inte riktigt vad jag ska göra när jag
köper virket. Jag har för mig att de har så här på Byggmax att man kan, alltså när man har tagit virket så kan, har man en sån här sågstation där man kan såga till dem innan man lägger in dem i bilen. Jag hoppas de har det för att jag, annars kan jag inte få hem det. Jag hoppas att de här blir bra. Alltså jag vet inte riktigt var jag ska ställa dem för att jag vill ha dem liksom mot, alltså där glaspartiet går. Men det är ju liksom inte glasparti ända ner. Som de står precis framför så får de liksom ingen sol. Jag tittade på hyllor på Ikea, sån här hyllis. Och testade även att sätta en sån här för att se om den är tillräckligt bred. Det är den. Som jag kanske ska köpa två såna hyllor. Men jag vet inte riktigt för att, alltså det är ju tre hyllplan. Jag behöver inte tre hyllplan så det känns liksom onödigt. Vi får se lite hur jag gör. Men jag behöver någonting så att de liksom kommer upp lite och får sol på sig. Jag tänkte ju att, jag tror att jag ska sätta en zucchini planta i en sån här. Sen så ska jag sätta tomater. Jag tänkte först chili, men chili klarar av varje mindre kruka. Så då behöver jag inte slösa de stora. Alltså det är så skönt på balkongen nu. Det var några dagar när det var liksom svinkallt. Vi kunde inte ens ha öppet balkongdörren för att det var så kallt ute. För att det var några dagar när det inte var sol alls. Plus att det snöade och var pissigt väder allmänt. Men nu har det varit några dagar nu när det har varit sol. Och då är här så skönt. För det är ganska kallt i resten av lägenheten. Men här blev så varmt. Igår låg jag här ute och somnade nästan på mattan. Men det som jag behöver köpa efter det här. Jag ville köpa detta först just för att jag ville köpa de här plastlådorna. Så att jag verkligen kunde mäta och se hur mycket virke jag behöver. För att det var svårt att räkna ut liksom exakt hur brett det är. För måtten är lite, måtten stämmer inte helt. Och det blir lite bredare när man typ så här sätter ihop dem och sånt. Så det jag ska köpa, det är virke för att bygga det. Jag behöver köpa hjul. De har några billiga på Ikea. Men de var slutsålda nu. Men jag såg i appen att de skulle komma in nu i april. Så jag får bara köpa det senare. Jag ska köpa någon lackfärg. Vit lackfärg. Så att jag kan måla allting sen så att det liksom smälter in med väggen och sånt så att man inte tänker på att det är en låda som står där så. Så att det blir liksom enhetligt med väggen tänker jag. Sen så måste jag köpa jord. Ganska mycket jord. Det är 40 liter i den här påsen. Så jag behöver ju köpa minst 4 stycken. Sen så ska jag lägga lite annat i botten. Jag ska lägga lite kartong. Typ om jag hittar pinnar. Jag har sparat lite kompost som jag ska lägga längst ner och sen jorden ovanpå så att både för att liksom fylla ut utrymmet men också för att det bryts ju ner med tiden och det ger näring till jorden sen när det också blir jord. Ja, alltså det är nog bara det. Sen är det nog ganska, sen har jag nog handlat allt som behövs för att bygga själva lådan. Så får vi se hur det går. Alltså jag har aldrig så här direkt byggt någonting för att jag har inte haft, eller jag senast var ju när jag hade träslöjd och det var typ så här när jag gick i tredje klass. alltså jag har aldrig haft verktyg själv så jag har inte kunnat göra någonting. Men jag köpte ju lite verktyg förra året. Så nu kan jag faktiskt göra saker. Så vi får se hur det blir när det är klart. Alltså jag hade ju örhänge innan, såna här stora ringar. Jag tappade det ena örhänget när vi var på Ikea. Jag märkte det i bilen sen när jag satte mig att jag bara hade ett örhänge. Så det var lite tråkigt. För jag märkte under dagen jag tappat det. Men då har jag liksom känt det och liksom fångat det och satt tillbaka det. Men när vi var på Ikea så märkte jag inte när det hände. Så det var tråkigt för att det var så här de enda så stora guldringarna jag hade. Det är bara för att jag har haft töjningar. Så att mitt hål är liksom lite större än vad det ska vara. Som ni ser. Så vissa så här ramlar igenom. Ska vi kolla lite på mina växter. Där är tomater. Jag behöver knipsa bort.
Alltså de här små. För jag vet inte riktigt vilken jag ska behålla. De är typ lika stora. För att man kan sätta så här tre stycken tror jag satte. Och sen när man har växt upp så här mycket så tar man bara bort de som är svagast. Och behåller de som är störst. Men jag vet inte vilken av dem. Sen här har jag planterat om mina zucchinis i mycket, mycket större krukor. För alltså jag har satt dem här alldeles för tidigt innan. Så de har ju börjat blomma och sånt här skit också. Så jag har två stycken kvar i små krukor. Men sen har jag tre stycken i större. Och förhoppningsvis kan jag plantera ut dessa snart. Det behöver bara bli lite varmare. Sen gav jag bort två stycken till mina föräldrar. För att jag behövde inte så många. Sen här chiliplanta. Den börjar ändå ta sig nu. Sen så här har vi bönor. Och de har blivit ganska stora. De har kaos och sett ut snart. Sen där har jag lite salladslök. Och sen här är bara sallad. Så det är så det ser ut med alla mina växter just nu. Jag tar till lärdom till nästa år att zucchinis inte sätter så pass tidigt som jag gjorde. Jag hade inte behövt sätta dem förrän alltså typ den här veckan hade typ räckt. Att sätta de första fröerna för att de växte så snabbt. Inte sätta zucchinis i mars månad utan typ mitten på april. Lagom. Men ja, man lär ju sig varenda år när man håller på med sånt här att ja, men vad som har varit smart gjort och vad som inte har varit smart gjort. Och sen skiljer det ju sig såklart från år till år. För vissa år blir det ju varmare mycket tidigare än vad det blir vissa andra år. Men ja, det var alldeles för tidigt det var det. Men förhoppningsvis så nu när de är i större krukor, alltså att de mår bra av det och att jag sen kan plantera ut dem. Och att, alltså att det funkar ändå. För jag var lite rädd för att de typ inte skulle överleva. Vi får se hur det går, om det blir några zucchinis i år eller inte. Jag hatar den här dagen. Av den enkla anledningen till att jag duschade i morse. Alltså jag tycker verkligen inte om att duscha på morgonen. För att jag vill duscha på kvällen. För att man liksom, alltså man blir äcklig under dagen. Man svettas. Jag har varit ute bland andra människor. Alltså så här äckligt. Så jag föredrar ju att duscha på kvällen. Men nu har jag redan duschat idag. Så jag kan inte duscha en gång till. För då kommer min hud bokstavligt talat ramla av. Men jag vill. Ska jag riskera huden? Alltså jag vill typ göra det. Alltså jag tycker verkligen det är så äckligt. Men jag har en sån här, alltså jag har verkligen en sån här fobi. Att typ ta på mig pyjamas. Eller mina myskläder. Eller alltså så här, röra sängen eller ligga i sängen om man inte har duschat. Det är typ min största fobi någonsin. Och alltså jag klarar typ inte ens av att så här, Sebbe typ inte har duschat kanske en dag och väljer att gå och lägga sig utan att duscha. Alltså jag vill typ inte vara inne, alltså jag vill inte vara i vår säng när han gör så. Alltså jag tycker verkligen att det är jätteäckligt. Men jag kanske gör ett undantag idag ändå. Och nu svänger mina ögon. För att jag skulle vilja smörja in mig med lite brun utan sol också. För vi ska ju ha fest på fredag. Och nu tänkte jag att jag ville ha lite färg. Och jag ska använda sån här gradual tan. Så då kanske jag får lägga på idag och sen kanske på typ torsdag. Så kanske det är en lagom färg på fredag. Så jag kanske duschar ändå. Jo, jag duschar ändå. Alltså jag känner mig jätteäcklig. Alltså särskilt så här när man så här åkt buss. Suttit i bussen och. Ja, alltså nej. Jag vet inte. Jag bara får såna saker för mig. Jag håller ju på att vänja in den här nya retinolen som jag har köpt. Men alltså jag kommer fan inte ihåg när jag använt den och inte använt den. Har så jävla dåligt minne. Och sen så var det en dag som jag glömde att så här kryssa i att jag hade använt den eller inte använt den. Jag kommer inte ihåg i min bullet journal. För att jag skriver ju ner det där. Så jävla typiskt. Så nu har jag liksom noll koll. Sebbe fyller år imorgon. Jag ska vlogga imorgon också. Men det kommer ni se i nästa vlogg. Men han fyller i alla fall år imorgon. Så jag ska överraska honom. Fast det blir inte riktigt en överraskning. För jag har redan berättat för honom vad jag tänkte göra. För att jag tycker inte om att ha hemligheter.
Men jag ska baka tårta i alla fall. Och sen då på fredag så ska vi ha fest. För att Sebbe fyller ju 25. Så det är ju lite värt att fira. Så vi ska ha 25-årsfest. Jag tänkte att jag ska spela in en video också där jag handlar inför festen. Och när jag förbereder lite. För att vi ska ha lite tilltugg och sånt här. Jag tänkte att vi kanske ska bjuda på sangria. Vit sangria. Så jag tänkte att ni kan få vara med på det. Det kanske kan vara lite kul. Ni får inte vara med på själva festen för jag orkar inte filma det. Men så här förberedelserna. Det kanske kan vara kul att se. Det blir liksom inte så här någon jättefest. Vi ska bara vara här hemma. Och sen så ska vi ut på kvällen. Den här från Dove kommer jag använda. Den här är medium to dark skin. Alltså jag tycker den här är bra för att den liksom. Alltså den ger inte så här jättemycket färg. Utan man ser lite lite solkysst ut. Och det är liksom det jag vill göra. Alltså jag vill absolut inte att man bara så här kollar på mig. Och bara tänker hon har brun utan sol på sig. Det kvittar vad folk säger. Alltså man ser orange ut. Man gör det bara. Det kvittar. Vilken brun utan sol man använder. Alltså det ser ut så. Om man tar en mörk färg. Och alltså. Vill man göra det. Gör det. Men jag vill inte se ut så. Så jag tycker om den här. För att den. Alltså det blir inte så mycket färg liksom. Den är också jätteenkel att. Applicera. För det är liksom som att ta på sig. Vanlig body lotion. Bara att man liksom får vara lite mer noga. Jag kommer att applicera den här i ansiktet också. För att jag tycker det ser så skevt ut när man är helt vit i ansiktet och så har man färg på kroppen. Och särskilt också för att jag, alltså jag använder inte så här jättetäckande smink. Alltså om man använder en väldigt täckande foundation så kan man jämna ut den när man sminkar sig. Men eftersom jag bara använder CC cream och använder inte så tjock lager så ser man liksom. Alltså det ser konstigt ut även fast jag har smink på mig. Så jag kör ansiktet också. Jag har bara tagit på mig så här mina mjukiskläder. Alltså jag föredrar ändå att ta på mig typ lite så här heltäckande kläder när jag sover i sängen. När jag tar på mig brun utan sol. För att det färgar av sig. Även fast det inte är så här mycket så blir ändå lakanen lite så här typ gula. Och jag hatar att sova med kläder. Jag föredrar ju absolut att sova naken. Men alltså det är så fucking kallt om nätterna. Så jag måste ha långbyxor, typ strumpor och tjocktröja. Annars fryser jag ihjäl. Vet ni vad jag har fått hem? En sån här sovmössa. Jag beställde. Jag kan länka i beskrivningen. De jag köpte 2 stycken. Så äntligen har jag sån här. Jag vet dock inte om jag vågar ha den på mig nu i natt. För nu har jag lagt brun utan sol. Och den sitter ändå lite här i pannan. Så det känns som att den typ så här kommer att skava av det. Så det blir fläckigt. Så jag får nog vara utan den i natt. Men annars så har jag den på mig. Varje natt när jag sover. Och alltså håret. Jag kammar håret. Tar på den. Och alltså håret är precis som när det var nykammat. Kvällen innan när jag tar av den. Så att verkligen alltså skitbra. Jag har velat ha en sån aslänge. Igår så köpte Sebbe det nya så här Lego Star Wars spelet. Men alltså det tog jättelång tid att ladda ner det. Och sen så sa Sebbe att Xboxen stänger inte av sig och sig själv så den kan stå på i bakgrunden och så laddar den ner sig. Jag bara okej. Okay. Den stängde av sig själv. Så då tog det ännu längre tid. För då gick det typ 5 timmar. Där den inte laddade ner alls. Så vi hann inte spela igår. Och jag tror inte vi hinner spela idag. Klockan är 8:30 snart. Jag är ganska trött. Och Sebbe behöver ju ändå somna vid en rimlig tid. För han ska ju till jobbet imorgon. Så det blir nog ingenting idag heller. Så jävla tråkigt. Jag har velat spela. Alltså jag tycker det är kul. Jag har alltid gillat Lego Star Wars. Jag vill inte spela själv. Alltså jag är inte särskilt duktig på sånt. Alltså jag vet knappt ens om hur man använder konsolen. Jag bara, hur går man framåt? Så jag behöver ju liksom så här lite stöd. Och sen, alltså vissa banor är fan svåra. Ibland vet man inte alls vad man ska göra. Jag vill bara inte spela själv. Jag tycker inte det är kul.
Vi hinner spela. Så nu så ska vi testa på det nya spelet. Vad fan, finns det inte svenska? Dansk. Dansk i skri... Nej! Selma! Ner! Du! Nej! Du räcker det! Du vet om att du får inte slå, slå på TV:n. Vem är jag? Vad gör du? Jag gör den som är gubben. Vänta, hur får du den? Där. Oj, jag sprängde mig själv! Där, den sitter de. Nej, men har ni inte den? Kolla här! Kolla, kolla bort hit! Du gör helt fel, du ska se. Jävla Rambo. Den siktar va? Den? Ja. Varför skjuter du på mig? Sorry. Det var faktiskt skitkul att spela. Alltså jag tycker ju Lego Star Wars är roligt. Vi hann inte komma alls långt. Men det tar ju så jävla lång tid att spela igenom ett sånt spel. Särskilt om man är som mig så måste så här ta sönder varenda grej och ta varenda krona. Men det var jättekul i alla fall. Så om ni gillar så här Lego-spel så absolut värt att köpa. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hej då! I saw you down the motorway. There was something about you that day. I can still hear the shimmering sound.